Vi kommer att hjälpa. Yeah! Baklänges. Fan, styling point. Kolla där. Det där var spetsigt som fan. Oh shit! Ja, kom igen! Åh nej, inte baklänges! Nej! Ja, det är samma som Micke. Nej! Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. Yay! Alltså du är dum i huvudet, men fan hoppa in, då hade du lika gärna kunnat hoppa där uppe istället. Jag såg bara hur kom på sidan så bara plopp, försvann det. Nej, det är ju rätt.